Hej. Jag blev efterfrågad att göra en liten version av låten Jag är fri, jag har zonat. Vilket är en gammal låt av Evert Taube som Cornelis Vreeswijk gjorde en liten egen version på. De är snarlika, men ja, ni kan ju lyssna på de olika. Hur som helst så är det den här versionen som jag har utgått från. Ja, och den börjar med, för det kommer in direkt, det är själva upptakten, är melodin, jag är, och sen fri så börjar ackorden. Är första. Så det är bara ett vanligt A. Och det är en vals det här. En tretakt. Så man slår ner med tummen. Och sen upp med tre fingrar. Och man kan få det att studsa lite hur man vill, beroende på hur länge man låter noterna ringa ut. Om man tar väldigt, väldigt kort. Så blir det ganska mycket studs i det. Och om inte. Inte fullt så mycket. Så. Låtan kör. Sen D. Vanligt D. Tillbaka till A1. Igen. Och sen D. Och sen vanligt E. Men där. Nu kommer vi tillbaka till A1 efter E1. Ackorderna kommer finnas i description. Ja, nedanför. Men där på sista A1 så är det, man slår ner med tummen. Men sen så gör man en teknik som så jag har skrivit upp där. Rasguardo. Eller något motsvarande, beroende på hur man vill uttala det. Vilket är en stil inom flamenco, om jag förstått saken rätt. Men den låter i alla fall så här. Jag har varken naglarna eller erfarenheten eller skickligheten att utföra en rasguardo bra. Men själva principen är att man slår ner med de här fingrarna. Alltså inte uppåt så som man vanligtvis gör med fingerspel. Utan man slår ner med naglarna först. Och ja, högerhanden ser ut så. Så man tar fingret en gång, ett finger i taget. Så först lillfingret, sen ringfingret, sen långfingret, sen pekfingret. Så det blir efter varandra. Och visst, man kan då göra det utan att göra en knytnäve först. Men det är svårt att få den kraften i det om man bara gör så från inget. Det blir lite mer om man tar sats med det. Så man tar och låser fast dem i skinnet och sen släpper dem fria. Så på det A1 så blir det jättelångsamt nu. Och sen på grundtoningen. Och sen där. Så det kan man ju öva på. Men det blir väldigt bra effekt. Sen ska man också komma ihåg för den här låten att positioneringen av höger handlar är väldigt viktig. Om man till exempel då spelar, tar jag plektrum bara för att om man spelar exakt 12 band över den tonen man spelar, till exempel A1 eller A1, C1 på G-strängen där, är det samma som, det är också ett C där, men om man tar och spelar den över så blir det väldigt, väldigt rund ton. Men om man däremot spelar nära själva bryggan så blir det mycket vassare ton, mycket mer aggressiv.
det som Vreeswijk gör är att han spelar väldigt mycket ner. Speciellt när han kommer till de betonade. För Rascuradon så behöver man knappast det. Det är kraftfullt nog. Men när han kommer till den sista bastonen så kan han ha bra att ta där istället för. Så blir det lite mer. Ja, nu missar jag. Så. Det är första rum och den fortsätter låten med vanliga. Och sen A igen. Så vi är A, D, A, A. Och där händer det att han gör där på det andra A. Att. Så han börjar på D-strängen istället. Slår han den med tummen. Men han gör en liten spöknot. Egentligen en sån som ja, det ska vara väldigt, väldigt snabbt förbi. Och han gör en hammer-on. Så han tar och slår han D1. Ja, och sen snabbt. Med pekfingret ner till det. Och tar formar. Det vanliga av ackordet igen. Och sen tar vi nästa ackord. D. Och sen B7. Som är. Sen A. Och där till det A-et så blir det detsamma som innan. Och nu kommer vi till andra delen. Nu är vi halvvägs. Halvvägs framme. Så behöver vi inte ett hat. Och där gör han ett cis-7-ackord. Och det är som ett C. Och sätter ner lillfingret. Och täpper till hålet där. Och spelar inte några andra toner än de som man trycker ner. Det är väldigt, väldigt viktigt. Och sen flyttar man upp det ett halvsteg. Fis-moll, som han vanligtvis kanske hade spelat. Så. Men som han börjar en oktav upp så det blir lite. Sen fis-ett. Fis-moll igen. Och sen B7 igen. Och det här E-et blir också en liten speciell. Inte lika avancerat som innan. Jag vet inte om detta heter någonting. Men man tar i alla fall. Man har en låg E-noten. Man bara drar med pekfingret eller vilket finger man känner för. Bara. Drar upp så. Och sen. Slår han den låga E-en. Sedan så händer det såklart att han måste ju pausa och hämta andan mellan verserna. Så då kan man ligga kvar på det E-et. Men precis som med Polan Per, Kärlek, Skrank och mycket annat av Vreeswijk så tycker han om sina skitiga böjningar. Där det inte är att man böjer. Det är något sånt. Man liksom börjar. Eller man börjar. Bara börjar jättelite. Så att det. Ja, det blir skitigt. Helt enkelt. Så det kan man göra. Och det är hela den låten. För han gör exakt samma på alla verser. Sen kan det vara lite där att om det första B7 som tar dyker upp i låten. Om det egentligen skulle ha varit ett E.
om man spelar fel just i den inspelningen jag lyssnar på eller så. Men det är ju helt upp till er vilket ni vill spela. Välj mellan B7 och E där första tillfället då B7 förekommer. Men sen i slutet så är det så man vill ändå stoppa låten ganska abrupt, tycker jag låter bra i alla fall. Då kan man bara slå slängen lite eller slå där samtidigt som man dämpar med lillfingret eller vilket finger man än har över. Och det är hela låten. Ha det så roligt.